Nu har vi kommit till den tredje delen om hur man delar sitt vittnesbörd. Och idag ska vi gå djupare in och prata om vad vi behöver tänka på innan vi sätter igång kameran. Hej, Kristoffer Aspén heter jag och jag vill välkomna dig till den tredje delen om hur man delar sitt vittnesbörd. I den första delen så pratar vi om vad ett vittnesbörd är och varför det är viktigt att ditt vittnesbörd får komma ut och berättas till andra. I förra delen så pratade jag mer om olika varianter på hur ett vittnesbörd kan se ut. Och idag ska jag gå in mer på olika tips jag vill ge innan vi börjar spela in. Om du inte har sett videorna innan så skulle jag önska att du går tillbaka, backar tillbaka bandet, kollar på de andra två videorna och sen så möts vi här igen och så börjar vi titta vidare härifrån. Så låt oss nu se på hur vi strukturerar upp vårt vittnesbörd. Den första punkten jag vill ta upp då, det är att vi ska begränsa vårt vittnesbörd till 4 minuter. Du kanske undrar varför vi ska hålla oss till 4 minuter. Du kanske vill prata längre än så. Det finns många fördelar med att hålla det kort. En av dem är för att alla kan prata 4 minuter. Och sen är vi sånt som pratar väldigt mycket så håller det den långrandiga kort. Och en annan sak är att vi håller oss mer strukturerade och fokuserade till poängen. Vad vi vill prata om det bara är 4 minuter. Och sen är det så att vi är inte i kyrkan. Vi är ju faktiskt ute på sociala medier eller där vi nu kommer visa upp vår video. Och det gör att människor kanske inte orkar lyssna så länge. I kyrkan så är ju folk vänliga och låter dig prata till punkt. Men om människor nu inte vill titta vidare på din video så kommer de bara att scrolla vidare. Och då tappar vi dem. Så det är viktigt att hålla till en 4-minutersregel. Och när vi har nu en 4-minutersregel så kan vi se på, okej, hur strukturerar vi upp de 4 minuterna? Och då kan vi använda en modell som vi kan kalla för 1-2-1. Den första minuten kommer handla om hur det var före du mötte Jesus. 2 minuter om hur själva mötet såg ut. Och sen sista minuten om hur ditt liv blev förvandlat, hur det ser ut idag. Så de första minuterna är väldigt viktig som du förstår. Och speciellt de första sekunderna. De första sekunderna det är då människor kommer bestämma sig för om de vill lyssna på dig eller inte. Så låt de första sekunderna att fånga den tittaren. Att du får det låta intressant och få deras uppmärksamhet. Och sen är det också viktigt under den första minuten att vi är tydliga, att vi pratar om hur vårt liv har varit. Och då kan det vara så att du har levt i synd och då är det bra att du specifikt talar om några synder du har levt i. Nämn en eller två av dem. Och på slutet sen så kommer vi att prata om mycket hur ditt liv har blivit förvandlat. Och då kan du berätta också hur ditt liv har blivit annorlunda sen första tiden. Och det vi kan tänka lite på nu under den här vittnesbördet det är att vi inte börjar predika. För att lämna predikan till predikanten, jag menar, människor hör skillnad på om du delar ditt vittnesbörd eller börjar predika. Och känner folk att du börjar predika för dem, då kanske de tappar intresset. Så berätta bara din historia, berätta vad du har sett och hört och håll dig till det och det räcker. En annan sak är att tänk på också ditt språk. För många gånger är det så att vi pratar ett kyrkospråk som man inte förstår där ute. Till exempel om jag skulle säga att jag har beslutat att lämna världen. Vad betyder egentligen det? För oss vet ju vi vad det betyder, men vad betyder det för en människa som aldrig har varit i kyrkan förut? Lämna världen, det låter som att vi ska bli astronaut och flyga ut i rymden. Det låter bara konstigt. Vi har många sådana här ord som egentligen bara är använt i kyrkan. Och vi kanske ska vara lite försiktiga på hur vi pratar och prata på ett sätt som människor kan förstå. Självklart ska inte det gå till att vi pratar grovt på något sätt, men vi kan prata så att de kan förstå vad vi säger. Och nu kommer vi till den sista punkten som är att förklara. Många människor som hör ditt vittnesbörd kommer vilja veta hur de ska komma nära Gud. Så förklara för dem vad du själv gjorde för steg. Berätta om de synderna du satt fast i. Berätta hur Jesus satte dig fri. Hur gjorde du när du bad? Och vad fick du själv uppleva när du blev nu förvandlad? Att förklara för människor så att de kan förstå. Jag tänkte nu dela mitt eget vittnesbörd med er. Så att ni får en liten mall om hur det kan se ut. Och jag kommer använda den första varianten som är före och efter Kristus. Och då får ni ett exempel på hur det kan låta. Vet du skillnaden på att bruka något och missbruka något? Jag trodde jag visste skillnaden när jag växte upp. Och det var så att jag blev tonåring och jag ville göra som de flesta runt omkring mig att testa på saker. Jag prövade droger, jag prövade att spela, jag prövade att dricka. Och jag trodde aldrig att jag skulle kunna fastna och bli beroende av någonting. Men jag hade fel.
Några år senare så sitter jag fast i ett ganska tungt spelberoende. Och mitt liv, allting handlade om spelet. Det var viktigare för mig än min egen familj och mina egna vänner. Och efter ett tag, utan att jag ens såg det komma, så blev jag slav under spelet. Och det gjorde att när jag nu försökte sluta så kunde jag inte längre. Och det var inte bara pengar jag satte in i maskinerna, utan jag spelade bort min familj, mina vänner. Jag blev en lögnare och en tjuv. Och jag kunde inte sluta. Jag ropade någonstans i mitt hjärta där, Gud, om du finns så måste du hjälpa mig nu. Och jag kommer ihåg det så väl, för jag var satt på en buss på väg upp till Norrland. Och det kommer en man och sätter sig bredvid mig på bussen. Och han börjar prata med mig om Jesus. När han pratade om Jesus så tänkte jag att jag har hört talas om religion. Religion är inte min grej. Alltså jag har prövat meditation och jag har tittat in i kyrkan och jag har inte sett så mycket spännande hända där. Men han pratade inte om religion. Han pratade om att ha en relation med Gud. Så jag började lyssna på honom. Och jag hörde han berätta om hans eget liv och hans egen upplevelse, hur han fått möta Gud. Jag såg på honom att han hade kärlek till andra människor som jag aldrig hade sett förut. Och jag fick uppleva en frid över att få umgås med den här mannen. Och jag såg att hans liv verkligen var det han pratade om, att han hade en relation. Så jag blev nyfiken och började läsa Bibeln. Vi började prata mycket och jag började där ta steg för att se, är det verkligen så att Jesus är den han säger att han är? Så efter några månader när jag hade läst mycket om honom, men jag hade inte själv mött honom, så förstod jag att han har dött på ett kors för mina synder. Och jag förstod att om inte jag omvände mig och satte min tro på honom, så kommer jag gå evigt förlorad och jag kommer hamna i helvetet. Jag vet vad jag är skyldig till. Och jag kom till en dag och sa, Jesus, jag tror på dig. Jag ber om förlåtelse för allting jag har gjort. Kan du ta allt det här mörkret från min insida och jag gör mig fri ifrån det. Rädda mig. Och Jesus han kom och han satte mig fri i den stunden på ett sånt mäktigt sätt. Jag kände hur mörkret bara lämnade mig och jag upplevde hur frid bara fyllde mitt inre. Det var som att hela rummet bara försvann och där var jag i Guds närvaro. Och jag visste från den stunden att han hade gjort någonting inom mig som jag var aldrig densamma igen. Och från den dagen så beslutade jag mig för att jag ska följa Jesus. Och jag ska följa honom där han säger att jag ska vara. Jag började läsa mer Bibeln och jag började se hur mitt liv började förvandlas. Och därför jag säger detta till dig är för att detta kan hända dig också. Om du bestämmer dig för att vända om till Gud och sätta din tro på Jesus, så kommer han göra samma sak i ditt liv. Så det var min historia. Och du vet att övning, det ger färdighet. Att öva och fortsätta berätta sin historia igen och igen gör att du blir mera van att berätta ditt vittnesbörd. Så jag skulle uppmuntra dig nu att du börjar att öva på ditt vittnesbörd. Och det kan betyda att du har kanske familjemedlemmar runt dig just nu som skulle kunna tänka sig att lyssna på dig, eller gör annars som jag gjorde. Jag hade ingen runt mig och jag ville verkligen träna. Så jag tog min sons nallar på den tiden, det här är några år sedan. Han är 19 idag så. Jag tog min sons nallar och så satte jag dem i soffan. Så låtsades de att de är mina åhörare, att de skulle lyssna på mig. Och så började jag att vittna för dem och berätta mitt vittnesbörd. Och det gjorde jag igen och igen tills jag började känna mig trygg med mitt vittnesbörd. Och så att gör det som passar dig bäst, men börja att öva på ditt vittnesbörd. Jag hoppas verkligen att de här tre videorna har kunnat hjälpa dig att kunna nu förbereda dig bättre till att kunna dela ditt vittnesbörd. Jag lägger ner punkterna i beskrivningen nedan så att du kan gå tillbaka till dem och kolla igen och kanske ta lite hjälp av dem tills du känner att du har slipat på ditt vittnesbörd. Och jag är jättenyfiken. Är det så att du bestämmer dig nu för att spela in ditt vittnesbörd, så skulle jag jättegärna vilja se det eller höra det om det är möjligt. Du kan också skicka det via textform om du vill att jag ska titta på det. Men jag vill verkligen uppmuntra dig att göra detta. Och är du lite blyg, skicka ett mail till mig så om du inte vill lägga ner i kommentarfältet här nedanför. Men annars lägg det i kommentarsfältet så andra kan se ditt vittnesbörd. Och är det så att du har lagt upp det på YouTube eller någonting liknande, då kan människor dela det för det också. De kan få sprida det bland sina nära och vänner och så vidare. Tack för att du tittar på de här videorna och Gud välsigne dig. Vi ses nästa gång. Hej då!